samlat på mig 10 000 Stockholmsbilder. Mest av dem i pärmar, ett hundratal pärmar av den här typen. Där bilderna sitter i plastfickor för att vara lätt åtkomliga. När jag skriver så kan jag försöka titta mig fram i albumen och finna detaljer och se hur gatorna såg ut tidigare. Till exempel finna att de hus som idag ligger högt över gatan på bergknallar låg ganska nära gatan en gång i begynnelsen. Först och främst har jag väl valt det som jag så att säga behövde för berättelsen. Jag har till exempel placerat figurerna i sådana miljöer och sådana arbetsplatser som jag har haft ett visst material om för att överhuvudtaget kunna berätta om dem. Att Tummen och Henning och andra arbetare i hamnen till exempel beror delvis på att det finns väldigt gott material om hamnen. Sen har det väl varit så att jag har nyttjat materialet, men jag har inte velat underkasta mig det, utan jag har velat använda det på ett sätt som passat min historia på ett eller annat sätt. Ja, jag är ju en sån här författare som behöver ganska mycket material när jag arbetar. Det måste man ha om man någorlunda riktigt ska kunna skildra en för länge sedan försvunnen verklighet. Här vi plockar fram lite av det. Det är till exempel hamnen med alla båtarna nere i Stadsgården. Det är brandreglemente och sådant. Det är lite böcker från de olika som Hamnarbetarförbundet har givit ut och olika avhandlingar om hamnen och hamnens folk och deras jobb. Det är också liktalet som en prästen kyrkoherden i Katrina höll efter den våldsamma branden som man kunde se långt nere från stan. Det här materialet, det hotar ju hela tiden att svämma över. Jag håller på att drunkna i det ibland. Det gäller därför att när man måste få fram och veta vad det är frågan om, men sen gäller det att försaka ganska mycket, att stryka, att knåda, att försöka förvandla alla detaljerna till något som ger en bild av gångna tider och livet. I det här fallet just nere i hamnen vid en olyckshändelse, en stor brand. Den här berättelsen om Stockholm har jag nu avslutat nu i höst med en roman som heter Vita bergens barn. Den knyter samman vävarnas och krigens barn med mina drömmars stad och dess efterföljare. Och då tillsammans så blir det en historia som skildrar ungefär 220 år i Stockholms utveckling. Men det betyder inte att det inte skulle finnas mer att berätta om. Överhuvudtaget så är det den oskrivna historien som jag har velat försöka skildra. Det är så stora delar av mänskligt liv som överhuvudtaget ingen har berättat om. Och det återstår fortfarande väldigt mycket som inte har skildrats. Varna sin stad utspelas mellan 1880 och 1900. Nya uppfinningar, nya fabriker, nya entreprenörer. Fast för de fattiga är tillvaron ännu bister och Hennings enka Lotten får slita hårt för att skapa en dräglig tillvaro åt sig och sina barn. Thank you.
barn av sin stad ur kapitlet Brytningen. Året är 1889. Emily fyller 19 år. Efter modern Lottas död har Emily, Gertrud och Olof flyttat tillbaka till Åseberget och bor hos Tumna och Matilda. August har blivit adopterad av Annika och Fredrik Bodin. Fredrik är direktör för Bodins byggnadsfirma. Till födelsedagskalaset har också August infunnit sig. Tummen anklagar Bodins för att vara kapitalister och blodsugare. August känner sig utanför och obekväm, reser sig för att gå. August sträckte ut handen för att ändå säga adjö. Inte gå som en ovän. Men tummen ville inte ta den. Han ville att August skulle sätta sig igen. Bäst du går, sa Rudolf åter. Han gick utan att säga något mer, inte ens till syskonen. De hade övergivit honom, tyckte han. Inte sagt något till hans försvar, inte bett honom stanna. Men på gården hann Emily fatt honom. Du kan inte gå så här, viskade hon. Det är väl bäst ändå, svarade han bittert. Jag kan inte gärna gå in igen. Kanske bli utkastad. Kommer du aldrig mer nu? Han skakade på huvudet. Hon grät tyst. Tog hennes hand, tryckte den hastigt och hårt. Om det är något, om du behöver hjälp. Du vet var jag finns. Porten i planket föll igen efter honom. Hon skyndade fram och öppnade den, såg ut. Han gick ner för gatan, vacklade till i de djupa hjulspåren, försvann i dunklet. Hon stannade en stund i mörkret. Sedan hon lugnat sig gick hon ut i köket. Gertrud och Rudolf stod tysta, väntande på henne. Nu kommer August aldrig tillbaka, sa hon. Varför skulle det bli så här? Bäst som sker, sa Rudolf kort och såg ut genom fönstret. Men han är vår bror. Han kan inte hjälpa vad Bodins gör. Han måste väl hålla med dem som är hans föräldrar nu. Rudolf teg, stirrade ut. Men Gertrud drog hastigt in luft, liksom blåste upp sig till försvar. Det var bra att han gick, sa Gertrud hastigt. Han hör inte till oss längre.